Hallå, hallå. Det här är Dravest. Jag är här med Ernest återigen. I avsnitt 3. Avsnitt 3. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag hade en jättebra plan i början, men nu är jag typ helt så här stissig och bara så här Ja, okej. glad. Ja, det är jättekul att spela in podcast igen. Ja. Det var ett tag sedan nu. Jo, det var ett väldigt långt tag sedan. Återigen en slumpartad berättelse. Jag tänker att vi gör så här. Ja. Hur vill du presentera dig på skärmen idag, Ernest? Som en vanlig person. 2 armar. 2 armar, 2 ben. Ett huvud. 3 ögon. Exakt. Det kan vi köra på. Någonting annat? Trasig protes. Vart då? I mitten. Okej. Ja. Jag vet var jag ska sätta den. Hur vill du presenteras på skärmen idag då? Jag tror jag bara är en konservburk. Ja. En konservburk med ögon. Det blir jättebra. Ja. Och på en parkbänk i... Ska vi bara säga en park kanske? Nice. Ja, jo. Annars är det ju ingen parkbänk. Ja, Så det låter bra. ja, men absolut. För jag vet Jo. förra gången så gjorde vi inte någon setting bakom oss. Det var bara mörker typ. Jag tycker att det var Ja. tråkigt att vara i voiden. Ja, en sista. Ja. En duva. Mm. Okej. En duva. Ja, det brukar vara i parker. Ja, men absolut. Och då ska vi säga vad vi ska vara i storyn. Det lutar åt att jag vill vara en vanlig person. Vill försöka hålla det liksom ganska så sane. Men det blev ju så där med 3 ögon och protes. Så jag vet inte. Säg du först. Jag kommer inte på. Men började inte jag förra gången? Jaha, okej. Ja, men då måste jag börja då. Men då är jag en fikonplockare. Okej. Det är så här, jag vet inte ens hur fikon växer de på träd, buskar eller blommor eller träd, va? Ingen aning. Ja, men jag tror det är träd. Ja. Och jag jobbar med att klättra upp och plocka dem i korgar och lämna dem vidare och så ska de säljas och sådär. Jag är väl också fikomplockare då. Alltså, Ja, fast jag kommer ifrån en annan gård. och dina syskon är här också, eller? Mina är det i alla fall. Nej. No. Ja, du kanske har massa syskon, men jag är ensam. Jag har skitmånga syskon. Men du har någon mamma och pappa och sånt som behöver pengarna. Ja. Då är det dags för att straffet från förra gången. För både jag sa ju typ tak och du sa sten det första du gjorde. Ja, Och då det kommer började. du ihåg. Ja, jag vet. Det började rätt så extremt skit. Det var väldigt fint tyckte jag. Otroligt fint. Nu är det så här att vi får ju varsitt straff. Och jag fick in ett anonymt tips. Så det är ingen kommentar under förra videon eller så. Ena straffet var man måste säga i dubbelnegativ, tror jag att det kallas. Jag vet inte ifall det är helt bullshit att man säger så. Men jag tänker typ så här att för att göra det lite lättare och inte bara vara allting... vad heter det? Vadå säger jag plockar inte fikon? Ja, nej men det är det jag säger. Jag tänker inte göra det så komplicerat för då kommer man bara dö. Alltså man kommer implodera. Men Okej. man får inte säga ja. Man måste säga inte nej. Vem av oss är det som ska göra det då? Jag tänker att jag tar andra straffet först. Då får vi bestämma oss. Okej. Och det andra straffet är att man måste vara överdramatisk. Jag kan jobba med båda dem, känner jag. Överdramatisk är ju lite lättare för mig kanske. Ja, jag kan nog inte nej-grejen. Jag tror att det kommer bli ganska svårt. Karaktären alltså. Ja, alltså det är ju story. Ja, Så- okej. Försöka göra allt överdramatiskt. Ja, eller ja, du ska i alla fall tala överdramatiskt. Du behöver inte Jaha. agera överdramatiskt. Men Okej. du får ju bestämma själv liksom. Men Det har mer med presentationen att göra. exakt. Hohoho. Grejen är den att man säger ju oftast inte jag, utan jag säger i alla fall ja, som mig. Att det inte räknas. Ifall jag säger att jag går. Ja, men det är såklart att inte det räknas, för du säger ju inte jag som är jag. Exakt. Du menar ju jag. Ja. Ja, Men jag tänker att jag vet inte ifall det är vanligt att man säger jag. det är vanligt att man säger jag. Är det? Du menar i talspråk? Ja, exakt. Jaha, inte vet jag. Ja, men nej, du sa ja nu. Ja, jo, men då är det vanligt. Eller hur? Så det får inte bli confusion av det. Då gäller det att vi får en setting för våra plockare här. Monsun, regn och öken och kalabalik och grottor. Hoppas det inte är fikonplockare i Antarktis eller något sånt där. Ja, då kör vi create a setting då. Mm. Time of the day. Ja, In the middle of the night. okej, mitt i natten. Fog är det väder.
Så det är lite... Dimmigt. Location. Vi är på ett tåg. Plocka fikon på ett tåg. Och atmosfären är... Ja, det är fredligt. Det är fredligt dessutom. Oftast när det utspelar sig mitt i natten när det är dimmigt, då är det oftast inte fredligt. Nej, det känns lite som att det är lite fake-fredligt kanske. Då ska vi se här. Jag ska bara sätta in generate free nouns. Och det här är det vi inte får säga då. Ja. Det kan vara helt random. Så det kanske inte ens, ifall det är haj, liksom, vi kommer inte nämna haj antagligen, men jag sätter in det ändå liksom. Ja. Vi får inte säga tro som faith och flöjt. Vi får inte nämna klocka heller. Okej. Så, där har vi det. Då är det väl lika bra att vi sätter igång antar jag. Ja. Då kör vi igång nu. Det var mitt i natten på ett tåg som körde genom dimman. Tarik låg och sov i sin kupé och drömde vilda, febriga drömmar i lugn och ro. En person vandrar restless. Hur säger man restless? Rastlös. Vandrar rastlöst genom tåget, fram och tillbaka. Kan inte sova. Har ingenting att äta heller. Alla fikon som jag tog med mig var slut. Tarik svettas till i sömnen, vänder sig om och grabbar tag i korgen med fikon som han har bredvid sig. Slår upp ögonen och äter 3 fikon hastigt. Jag hör att någon äter fikon någonstans. Mitt fikon-sense is tingling. Han sätter sig upp och torkar svetten ur pannan och suckar till sin bror som är där att det var bara en dröm. Brodern ligger fredligt och lugnt och sover vidare. Men Tarik känner att det är någonting i luften ändå. Så han går ut ur sin kupé. Och han ser skuggan av någon som står längre bort i korridoren på tåget. Mellan alla dörrar för sovvagnarna. Han öppnar då fönstret till tåget och släpper in lite dimma som åker rakt in i korridoren bort mot den här personen. Personen säger: vad tusan håller du på med? Stäng, det blåser in. Han stänger så hårt och dramatiskt han bara kan och sen så tittar han på den där andra personen och säger att ja, det är svårt att sova. Det är inte så lätt när man är fikonplockare och drömmer samma sak varenda natt. Tittar jag helt genomsvettig. Vem är du? Vad drömde du? Personen börjar gå sakta framåt, lite försiktigt. Jag drömmer samma sak igen och igen, att jag plockar fikon. Och det är inte så konstigt, för det är det enda jag gör. Förutom när jag åker på det här tåget då. Vilket konstigt sammanträffande. Jag är också fikonplockare. Och jag har exakt samma dröm med. Nej, det här måste vara en dröm. Nej, det här är ingen dröm. Han nyper sig i armen och känner att det inte var någon dröm. Aj, det gjorde skitont. Det är ingen dröm det här. Är du också från odlingen? Nej, jag är från odlingen. Ja, distrikt D9. Jag har hört att ni har haft bin där. Då är du från distriktet D12. D12, ja. Precis, det var vi som hade översvämning förra säsongen. Jo. Mission failed. We'll get them next time. Jag hörde om det. Jag kan säga att mina chefer var glada över det. De idioterna. De förstår inte att om vi bara samarbetar så kan vi plocka fler fikon. Men du verkar förstå. Jag har faktiskt rymt. Du ser alldeles utsvulten och mager ut. Mina fikon är slut. Nej! Nej! Det kan inte vara sant, stackare. Han lägger sina händer på dina axlar. Och kanske känns det tungt när man är så hungrig. Men nej, han tittar dig djupt i ögonen och säger: inte ens ett enda fikon. Jag suckar och ser ledsen ut. Men varför klev du då på tåget? Vi ska ju hem och lämna det här till familjen nu. Och du kommer hem tomhänt. De kommer bli så besvikna på dig.
Vad menar du? Det här tåget ska väl gå till Söderberg? Och det är där min familj bor i alla fall. Jag Vi har känner med ingen oss... där. Varför? Jaha, så du är på väg... Du flyr? Det var exakt det jag sa förut. Men då har du inte en giltig biljett. Det behöver inte tågkonduktören veta. Nej, fy bövelen. Det här blir mer och mer värre för varenda sekund som går. Jag är i maskopi med en kriminell. Ja, Att springa in sig på ett tåg är väl inte det värsta som du har varit med om? du, om jag släpper in lite mer dimma så kan du gömma dig i den. Men hur ska du överleva natten om du inte har någonting att äta? Jag har ganska mycket fikon. Jag kan ge dig lite, men min mormor och farmor och farfar och alla där hemma, de svälter. De behöver verkligen de här fikonen också. Det är okej. Du kan spara dem till din familj. Jag har ett annat förslag då. Du kan bli en del av våran familj. För vi har nämligen en familjebiljett. Om det funkar så absolut. Ja, det funkar. Det är såklart det gör, men ja, då finns det inget annat val än att du får vårt efternamn då. Jag tror inte att man kan ändra det bara på tåget. Kom så ska jag visa dig någonting hemligt. Och ja, han leder in dig i kupén med dramatiska steg. Dra fram en liten resväska, en pytteliten eller stort som ett pass ungefär. Öppna dragkedjan på den och det är ett oifyllt pass. Med din bild på redan. Av någon konstig anledning. Allt som behövs är bara att fylla i uppgiften och skriva under. Han håller fram det och visar att du ser det går. Jag nyper mig själv, för det här måste ju vara en dröm. Men jag vaknar inte upp, utan jag står bara där och nyper mig själv i armen och kollar på ett pass med min egen bild på. Japp, precis. Samtidigt så får du ett fikon. Och med blida, vattniga ögon kollar Tarik djupt in i dig. Bli en del av min familj. Jag skakar på huvudet, får inte ut något ljud utan börjar backa ut från kupén. Jag börjar inse att de här bröderna som ligger här och sover antagligen inte hans riktiga bröder. Och jag vill inte bli en del utav... Hej, säger Tarik och skakar de andra bäddarna. 4 stycken och alla reser sig upp. Det kommer upp. Det var inte bara en som sov i varje bädd utan det var minst 4, 5, 7 stycken. Så plötsligt så kommer ett helt gäng ner och ut ur kupén. Jag springer. Vi måste ju ha det i våran familj, ropar de och springer efter. Annars har du ingen giltig biljett! Och några klättrar upp på taket av tåget och ut genom fönstren. Släpper in jättemycket dimma. Jag springer mot en av utgångarna som leder till en annan vagn. Och springer igenom den här lilla tuben som man går igenom som skakar så mycket. Och hamnar in i en annan sovkupé. Där det fortfarande är väldigt fredlig stämning. Jo du, det går väl bra. De andra kommer efter dig i alla fall. Tarik ser fortfarande så här som att han tycker väldigt synd om dig. Om du kollar i hans ögon så är det omöjligt att inte få starka känslor av att vilja gå med i familjen. Jag kollar inte in i ögonen på honom utan jag springer bara ifrån honom. Ja. Knackar på alla dörrar och väcker varje människa som är ombord på detta tåg. Kollar ut genom sina kupéer. Ja. Undrar vad som försiggår. Och de ser människor som klättrar runt på tåget. Ja, precis. De springer inte efter dig nu utan de går liksom försiktigt så här och som om det inte är någon big deal. Det är ingen jakt det här, men de närmar sig dig. Jag springer in i nästa vagn. Där konduktören bör vara. Ja, där står väl konduktören och lassar på en massa kol in i en öppen eld, förmodar jag. Antagligen. Det är det konduktörer gör. Och drar i en spak så att tåget går snabbare. Och ibland ringer i en sån här klocka eller drar i någon sån här grej så det skjuter. Exakt. Kanske släpper ut all dimma som samlas här längst bak i tåget. Han står och håller på att lassa en kol som sagt. Jag springer in där i det här rökiga rummet och säger att det är några riktigt konstiga personer i vagn 4. Och Tarik reser sig från skuggan där inne och tar ett steg fram i ljuset och säger: där är en utan giltig biljett. Konduktören får arga ögonbryn.
Ja, Håret reser sig i nacken på honom. ogiltig biljett. Det liksom går som en våg över hela hans hud. Och han tar tag i mig och säger att om du inte har en giltig biljett så får du lassa kol. Han lyfter upp mig, rak som en pinne, och blir plats med sig själv och mig. Och plötsligt har han en spade i hand och får lassa kol. Tarik går ner på knä och skriker i frustration. Nej! Du skulle ju bli en del av vår familj. Flyger saliv. Jag Och ser svett. nöjd ut och bara, jag kan lassa kol, det är lugnt. Konduktören vänder sig till dig. Du får inte vara här inne. Tarik börjar gråta. Det här är så sorgligt. Ni skulle bara veta hur liten vår familj har blivit nu när vi inte kunde få det här tillskottet. Titta. Jag har familjebiljett. Och så visar han sin biljett och backar ut ifrån konduktörsvagnen. Och börjar på ett dramatiskt och fredligt sätt gå tillbaka, gråtandes i ett sorgetåg med sina bröder och systrar och onklar och monklar. Konduktören stänger igen dörren bakom. Skakar på huvudet. Familjebiljetter är bra, säger han. Jag är tyst och lassar kol och försöker inte synas. Ja, natten går. Och kommer fram till destinationen tidigt en morgon. Det är fint väder, ingen dimma. Och när de kommer ut så är det precis vid parken. Jag går försiktigt ut ifrån tåget. Men stannar på perrongen och kollar ut över parken. Min idé är att ta nästa tåg som går till ännu en annan stad. För jag vill inte vara här nära den där så kallade familjen. Plötsligt så öppnas resten utav tågvagnarnas dörrar och en jättestor familj kommer ut. Alla har likadana hattar på sig, likadana kläder och ser exakt likadana ut som den där Tarik som du träffade i natt. Och alla bara går iväg till en buss, hoppar in i den och kollar jättemycket på dig längs vägen. Och sen åker de iväg. Jag märker att jag har kramat om en lyktstolpe under hela tiden som det hände. Bara för att jag inte ville bli medsläpad av den där gruppen. Även ifall de inte var så nära mig så märker jag att jag står och klamrar fast och får vita knogar vid den här stolpen. Och kvar på perrongen så ser du då att det ligger en skål med fikon i. Jag blir väldigt skeptisk och tänker att det där är nog förgiftat eller någonting. Om jag tar det där så blir jag en av dem. Jag vägrar. Jag kollar på tidtabellen men ser att nästa tåg går ändå om 3 timmar härifrån. Jag försöker se någonting annat i närheten och min blick faller in i parken. Och där ser jag en konservburk och en ganska vanlig människa som bara sitter och chillar. Ja, och försöker skruva på sin protes och få igång den. Jag kanske kan vara med dem. Går du dit? Jag hakar ur mig från lyktstolpens grepp. För jag har av någon anledning trott att det är den som kramar om mig nu. Rör mig försiktigt in genom parken. Men känner att allting börjar bli lite rörigt. Det känns som att jag går i soppa. Väldigt tjock soppa. Och du märker att den där konservburken, den tittar på dig. Det här är konstigt. Jag kan inte röra mig plötsligt. Jag står med blicken fäst på dem. Och inser att det har hänt någonting som inte bör hända just nu. Personen på bänken lyckas få ordning på sin protes. Kollar på dig och verkar tycka det är konstigt att du bara står där. Men kollar lite på sin klocka sen. Tar och sätter konservburken på axeln. Och börjar gå förbi dig. Ut från parken. När ni möts, när du går förbi den personen som står som stenad fast, så blir allting bara svart. Jag kan säga så här att jag failade på direkten. Jag failade tokhårt. Jag måste ha ett nytt straff. Det funkar inte. Jag tänker inte säga att jag är dålig på det här. Jag tänker bara säga att jag försökte, men jag lyckades inte alls. Jag råkade säga ja ganska tidigt. Mm. Och det sista du gjorde var så att han kollade på klockan.
Ja, det gjorde jag ju. Alltså, Så då har vi båda failat igen. Ja, men var det tillräckligt dramatiskt då? Jag försökte dra till med att det skulle vara dramatiskt hela tiden, men det hade ju kunnat vara ännu mer dramatiskt. Men samtidigt så var det fredligt. Ja, det är ju det. Jag tror att det var lagom dramatiskt på sätt och vis. Okej. Alltså, det skulle bli löjligt ifall det blev bara så här. Jag vet inte, Ja, jo, det får inte ta över att det bara blir det som händer hela tiden. Eller hur? Så jag tycker att dramatiken var ändå på en bra nivå. Så det klarar du. Men varför skulle jag slänga in den där klockan i slutet? Tack för att ni alla har lyssnat. Hoppas att ni har haft lika kul som vi har haft. Så hörs vi nästa gång. Japp, och lämna gärna en kommentar om straff. Eller gärna, men ja, det är okej att göra det. Vi båda failade igen. Så det är öppet för det. Ups. Men i alla fall, kom på något straff. Syns nästa gång. Ha det bäst. Bye bye. Bye bye.